God kväll och välkomna. Här kommer att slås världsrekord ikväll på Studsmalsta. Utav en av dessa båda herrar. Ni får gissa vem det blir. Det här är en präst som hoppar. Jag är tillsammans med många barn och med Salle. Vi går in i studion direkt. Kom igen. Kom igen. Vi går in i studion till alla människorna. Och så återkommer vi till prästen sen. Tack så väldigt mycket och välkomna hit till Göteborg. Vi ska inleda. Ja, hej på, vi heter alltså Mora Träsk, vi, men vi har helt vanliga namn också naturligtvis. Jag till exempel har fått ett ovanligt vackert namn som börjar på Å, nämligen Leif. Och jag vill ha en stor applåd. Vänta lite nu. Inte behöver Leif må, va? Nej. Ja, flickorna säger jämt Å, Leif. Å. Min kamrat här vid min sida, han har av sina föräldrar döpts till ett namn som får alla kvinnor att vibrera av åtrå. Mm. Nämligen Gert-Ove. Och han ville ha en ämnesdöp. Fast jag kallas för pricken. Ja, vilken kille. Ja, ni var duktiga på att klappa händerna tycker jag. Kan ni knäppa så här med fingrarna så, ja. Så alltså upp med fingrarna i luften ordentligt. Jag kollar att de är rentvättade och fina idag. Ja, det är bra. Och kan ni stampa med fötterna så här i golvet. Ta i ordentligt nu. Testa konstruktionerna. Ja, det är bra. Och kan ni göra så. Så där, upp med händerna. Damerna också. Det är bra för tuttarna det. Då förstår ni på knäna. Ja, det är bra. Och kan ni säga så här, kan ni säga hej, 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 hej. Ja, det är bra. Då kan ni den här låten nämligen. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klappa händerna när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Klappa händerna när du är riktigt glad. Knäpp med fingrarna när du är riktigt glad. Knäpp med fingrarna när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Knäpp med fingrarna när du är riktigt glad. Stampa fötterna när du är riktigt glad. Stampa fötterna när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Stampa fötterna när du är riktigt glad. Slå på dina knä när du är riktigt glad. Slå på dina knä när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Slå på dina knä när du är riktigt glad. Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Gör nu alltihop om du är riktigt glad. Gör nu alltihop om du är riktigt glad. Hej, hej, hej. Du kan också glädja andra som på denna jorden man. Gör nu alltihop om du är riktigt glad. Hej, hej. Göm jag, hej, göm jag, hej, nu jag. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Vi ska nu få träffa en mycket speciell och intressant familj. Fader Abraham, Fader Abraham, fyra söner hade
Abraham. Och de åt och drack, och de drack och åt. Och sen gjorde de så här en gång till. Fader Abraham, kom med. Fader Abraham, fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack, och de drack och åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, Fader Abraham, kom in. Fader Abraham, fyra söner hade Abraham. Och de drack och åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, Fader Abraham. Fader Abraham, fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack, och de drack och åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, höger fot, Fader Abraham. Och sen gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, höger fot, vänster fot. Fader Abraham, Fader Abraham, fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack, och de drack åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, höger fot, vänster fot. Huvudet är Fader Abraham, Fader Abraham, fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack, och de drack åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, höger fot, vänster fot. Huvudet är Fader Abraham, Fader Abraham, fyra söner hade Abraham. Ja, tack så mycket Mora Träsk. Vilken härlig men svettig inledning på det här. Det var jobbigt, ja. Ja, det var det verkligen. Ja.